I förra videon fick ni vara med på invigningsfesten. Nu har det blivit dags att titta närmare på hur Birka ser ut idag. Eller Birka Gotland, som hon ju numera heter. Vi följer skylten. Mycket är sig likt, och det här att renovera ett populärt fartyg måste verkligen vara en balansgång. Eftersom man både har gamla stammisar, om vi får kalla er så, att ta hänsyn till. Men också ska se till att allt känns uppdaterat och fräscht. Lobbyn och terrassen är två av de bästa platserna att umgås och träffas på, så vi börjar med dem. I lobbyn är det mesta sig likt och känns dessutom nytt, men så renoverades ju faktiskt denna del av däck 5 så sent som 2019, ungefär ett år innan pandemin började. De tidigare grå runda sittytorna i mitten har dock fått lämna plats för nya gula soffor som lyser upp när man kommer in. Det är generöst med växter på sidorna, vilket ger en hemtrevlig känsla när man ska slå sig ner här med lite fika. Här gissar jag att de kommer att fylla på för ett lite bredare utbud framöver. På vår tur fanns smörgåsar som vi faktiskt smakade allihop, eftersom det var exakt dessa som serverades som kanapéer på invigningsminglet. En sak som man inte rört, tack och lov, är miniutställningen över smörgåsbordets historia. Man hittar den infälld i en vägg ungefär mellan lobbyn och trapphuset. Här ligger också butiken Details, som är modedelen av taxfree-utbudet. Den stora butiken ligger alldeles intill på samma däck, med gott om varor både vad gäller drycker, kosmetika, godis och lite annat smått och gott. Terrassen by Birka på däck 10 är nog den del som förändrats mest. Ni minns säkert konceptet sol och pool, som var med alldeles från början då Birka Paradise lanserades. För ja, hon hette ju så när hon kom 2004. Sifan var faktiskt med även på den lanseringen och har sedan dess rapporterat otaliga gånger om fartygets olika koncept genom åren. Nu är både solar och pooler borta. Svaret jag fick var att konceptet ska renodlas lite mer. Bar, mat och dans är det som kommer gälla här framöver. Även nytt golv och mattor har tillkommit för såväl akustik som dansvänlighet. Någon kanske minns vinbaren som också fanns här. Den är nu borta, och vi såg inte någon whisky eller rom på hyllorna heller i den tidigare mycket imponerande whiskybaren inne i konferensdelen. Om det betyder att det är slut med provningar och temakryssningar kring drycker återstår att se. Men just nu fanns i alla fall inget som gav signaler om att det kommer satsas på detta framöver. Serveringen fanns i alla fall kvar, och här skvallrade menyn om smårätter som baobans, burrata och friterad bläckfisk med mera. Det går att beställa kvällstid för 140 kronor styck, och det fanns även ett par desserter som cheesecake och vitchokladmos med mera för 80 kronor styck. Nu var det allt bra länge som man klev in i en seafront lyx. Och så var det de såg ut, ja. Är ju fin ändå, va? Det som förr hette Seafront Lyx är nu en premiumhytt, kort och gott. Här är det mesta sig likt, förutom mattan som såg väldigt ny ut. För er som inte har kryssat i denna kategori tidigare kan vi berätta att det 15 kvadraten rymmer en dubbelsäng, bäddsoffa, badrum, tv, hårtork och kylskåp. Där vi hittade två piccoloflaskor, mousserande vin, en burk läsk och en vattenflaska. Fast att det på hemsidan står att det ska finnas två läsk och två vattenflaskor. Vid vår premiärtur så fanns det inga produkter i hytten, mer än vanlig tvål på pump vid handfat och i duschen. Vi får se om det är någonting som kanske dyker upp på sikt. Ja, jag blev nog lite nostalgisk där ett tag och drömde mig för ett ögonblick tillbaka till alla de fina kryssningar vi gjort i denna hyttkategori genom åren. Som den när hela familjen åkte med på Santa Cruz till Lappland och fick träffa tomten på självaste julafton. Yeah.
Spa-avdelningen har fått samma namn som de på Viking Lines fartyg, Archipelago Spa. Alla ytskikt är nya. Damernas omklädningsrum har fått ryka till förmån för mer allmän plats i spa-avdelningen som fått nya upplevelseduschar, en gemensam torrbastu och vilstolar med utsikt över skärgården. Ångbastun är kvar, liksom kalldoppspoolen och bubbelpoolerna inne och ute på däck. Damernas omklädningsrum har nu en inre torrbastu istället och en make-up-hörna medan herrarna har kvar sin panoramabastu i omklädningsrummet. Vi tar ett litet kik på fartygsmodellen här som faktiskt har bytt lite utseende. Kom, ska vi se. Jag vet inte om det är exakt samma, men ny logga har den i alla fall. Alla restauranger ligger på däck 6. Den första, Bistro Bakfickan, som ju ska ha lite fransk touch. Den går man igenom för att nå à la carte-restaurangen Salongen och köttrestaurangen Kompaniet. I det stora hela är sig restaurangerna ganska lika, även om jag kunde ana mig till några nya mattor och lite piff här och där. De mesta nyheterna kommer man märka på tallriken. Här har köksmästare Kim Birk, jo han heter faktiskt passande nog så, arbetat fram ett mer internationellt koncept med en liten flört åt USA. Jättetrevligt att träffas igen, samma, Kim. Samma. Vi har ju träffats förut och den gången på Cinderella. Ja. Och nu står vi här på Birka Gotland. Ja. Berätta om dina tankar nu kring matkoncepten för Birka Gotland. Ja, vi har tänkt på den måten vi vill göra ett koncept som springer ut från både Gotlandsbolaget och Viking Line som inte berör eller har något med dem att göra, men prövar nya koncepter på Birka Gotland som inte har på Viking Line eller Destination Gotland. Okay. Så vi får nya koncepter ut med ett premium touch på. Vi försöker att göra vi har gjort på Viking Line också, hvor jeg har jobbet, vi forsøger at gøre alt på bunden af. Vi forsøger at integrere som ny koncept, som man ikke har set, nye slags, nye buffeter og nye med bronzer, hvor man får serveret rabarmretterne og sådan saker her. Vi forsøger konceptet med skaldyr kombineret med tre retter, så at det er gotlandsk grillerestaurant og fransk bistro og så sharing care på terrassen, som ikke nogen båte har. Jättetrevligt, vad spännande. Vi ser fram emot en fortsättning, för det väntar också en lunch innan vi kliver av. Oj! Så att vi hinner prova en hel del faktiskt. Vi är välkommen! Ja, tack så mycket! En av nyheterna är att en maffig skaldjursbuffé står uppdukad varje kväll när man kommer in. Och även här går det att välja utbudet som förrätt. Här väntar musslor, räkor, hummer och mycket annat gott på dig som älskar havets läckerheter. Men när man ätit gott, länge och väl, då vill man kanske dansa av sig några kalorierna. Och är det något Östersjökryssarna tycker om så är det musik och dans. Jag har hört att golvet i nattklubben backstage inte har varit riktigt bra tidigare. Men nu kommer det glädjande beskedet att golvet är utbytt. Söndag till torsdag spelas mer traditionell dansbandsmusik medan pulsen höjs på fredagar då det blir dansband av det mer moderna slaget. Och på helgerna då ska man kunna dansa till både discjockey och liveband. Men har man nu dansat till sent, då kanske man inte vill upp för tidigt nästa morgon. Då kan man istället för att äta den tidigare bufféfrukosten i sjösalen starta dagen lite senare på lyxigt sätt i salongen. Här dukas nämligen en maffig brunch upp som det ska andas lite American style över. Det är gjort på lokala råvaror från bland annat Gotland. Och kom med god aptit, för det finns mycket gott att välja på. Även några efterrätter, och dessutom så kan man beställa en varmrätt vid bordet, och det ingår även kaffe, juice, smoothies och mousserande vin. Och den där avokadotoasten jag beställde, den kommer jag drömma om länge. Jag var riktigt nöjd när jag gick härifrån. När vi ändå är inne på mat så tar vi en titt på sjösalen också. Vid första anblick så tyckte jag den här restaurangen också såg sig lik ut. Men även här har ytorna fräschats upp. Nya golv och mattor har tillkommit.
och det är en lite annan möblering tyckte jag mig kunna se. Maten är trevligt presenterad och allt både såg väldigt aptitligt ut och smakade mycket bra. Drycken ingår och precis som förr så finns öl och vinkranar liksom läsk och kaffe att förse sig med efteråt. Desserterna är förportionerade på fat och i skålar, vilket kanske inte ser lika lockande ut som stora dignande tårtfat och ostbrickor. Men jag minns hur kladdiga de där kunde bli i slutet av en sittning, så detta koncept är nog inte så dumt ändå. Och här sitter jag och pillar med en räka. Vi har kommit till lunchen på våran matodyssé och befinner oss just nu inne i sjösalen. Och det är fin pianomusik utifrån seglarbaren som letar sig in. Och jag har börjat lite lätt här med lite kalla smakprover och tänkte sen gå på det varma. Och det finns en nyhet, det finns en hel glassvagn också som ser väldigt god ut och lite andra efterrätter. Så det är båda gott det här, vi kommer inte gå hungriga från den här kryssningen heller. Efter lunchen så passade vi på att gå ut till seglarbaren där den duktiga pianisten Olle Eilestam satt och underhöll vid flygen. Det var hans ljuva toner vi hade hört in till sjösalen. Och här lämnar vi er för denna gång. Hoppas att ni har tyckt att denna rundvisning av Birka Gotland varit trevlig. Och är svaret ja så blir vi jätteglada om du delar denna video med vänner som också kan tänkas vara intresserade och prenumererar på kanalen. Vi ses snart igen i nästa video. Tack för att du har tittat.